I den här uppgiften så har jag ett diagram som beskriver hur snabbt en bil körs under 60 minuter. Och jag ska beräkna medelfarten under de här 60 minuterna. Och jag ser här att under 40 minuter så är medelfarten 25 meter per sekund. Sedan ökar farten till 30 meter per sekund under de sista 20 minuterna. Och jag ska lösa den här uppgiften på två sätt. Så jag börjar med alternativ 1. Så, och jag tar också och delar pappret. Det här första alternativet, det går ut på att jag börjar med att titta hur lång sträcka hinner bilen åka under de första 20 minuterna. Så jag tittar alltså på den här ytan här. Den här ytan. Så. Och jag kan kalla den för sträcka 1. Och sedan så tittar jag på den yta och den sträcka som bilen hinner under de sista 20 minuterna. Det är den här sträckan då. Kallar jag den för sträcka 2. Sträcka 2. Sådär. Och då är det så här att den sträcka som en bil hinner åka under de första 40 minuterna, det är detsamma som arean under den här VT-grafen. Så jag tar och räknar ut hur stor är den här ytan. Och så är jag lite observant med mina enheter. Så jag skriver här då sträcka 1 är detsamma som 25 meter per sekund, alltså 25 multiplicerat med den här sidan, och då ska, eftersom att den här är meter per sekund, så gör jag om den här till meter per sekund, så då blir det 40 minuter gånger 60. Sådär. Och det här är detsamma som 60 000 meter. Sedan tittar jag på arean under den andra delen, alltså tittar på sträckan 2. Och så ser jag hur lång är den sidan. Jo, den är 30. Och den sidan är 20. Sen måste jag ha samma enhet som jag har här, så att jag multiplicerar med 60 där. För att få sekunder, eftersom att jag har meter per sekund här. Och då blir det här 36 000 meter. Och den totala sträckan som bilen hinner åka, det är ju detsamma som den första sträckan plus den andra sträckan. Så det blir 96 000. Dividerat med 60 minuter gånger 60 sekunder. Alltså 3600. Och det här då blir ungefär detsamma som 26,7 meter per sekund. Så svar. Medelfarten under dessa 60 minuter var 26,7 meter per sekund. Så det är lösning med hjälp av den första metoden. Alternativ 2 för att lösa den här. Då tittar jag på hur stor andel av tiden har jag färdats med en viss fart. Jag ser att jag har 60 minuter här. Och under den första 40 minuter så färdas jag med 25 meter per sekund. Så jag tar 25 meter per sekund och multiplicerar med den andel som man färdas med hjälp av den här tiden. Och det är då 40 sextiondelar, eller om man vill så kan man ta 2/3, eftersom att 40 sextiondelar är lika med 2/3. Sedan så lägger jag till 1/3, och under den tredjedelen så färdas man med 30 meter per sekund, så 30
multiplicerat med 20 sextonde delar. Och om man tar och lägger ihop det här så blir det också 26,7 meter per sekund. Så där har man ett annat sätt att räkna ut medelfarten. Den här är lite klurigare kanske att förstå. Den här är lite mer rakt på. Enklare att räkna ut sträckan för de båda områdena här. Men båda metoderna fungerar. Lycka till!